150. Höger säck 150. Vänster säck 250. Okay. Vänster 3 minus till höger 2 plus, trång 50. Kom igen. Vänster 5 minus över krön 100. Vänster 5 minus över krön. Kom igen. 50, höger 4 plus upp till krön förbi vägskön 80. Kom igen. Vänster 4 över krön 80. Höger 6 krön 50. Vänster 5 över krön extra lång nybe 3 minus vid skylt smal. Krön till höger 3 plus 50. Höger 6 över krön 200. Höger 2 till vänster 2 minus runt lada 30. Krön. Tapp. Höger 3 minus nyper sten ytter till vänster 3 plus. Tapp. Höger 5 nyper 2 plus över krön 30. Höger 5 till vänster 2 plus till höger 2 plus 80. Höger 5 minus nyper över krön smal till vänster 4 plus till höger 5 över krön vänster 2 plus över krön 100. Kom igen. Vänster 4 minus över krön 60. Tack. Höger 5 minus krön omgående vänster 4 nu för pinks 80. Vänster 2 minus i vägskäl före lada. Vänster 4 minus 40. Höger 6 över krön 100. Sten höger 3 plus över krön 40. Vänster 3 minus sten inner till höger 4 plus 60. Höger 3 minus sten inner. Vänster 6 över krön till krön. Till höger 5 minus 50. Vänster 2 öppnar och nyper något över krön 60. Vänster 6 40. Höger 4 minus över krön 50. Höger 4 plus krön 60. Vänster 4 plus 60. Höger 4 plus över krön. Tack. Vänster 4 plus, trångt förbi hus 40, kort höger 3, 80. Krön 50. Höger 4 öppnar över krön och nyper något till vänster 2 minus. Till höger 3 plus, till vänster 4, 50. Höger 4, 50. Pass. Höger 4 över krön, nyper 2 minus, sten inner. Mål, öppnar och nyper något, vänster 2 till stopp. Fan vad sakta du kör nu, var jag före? Det gick bra som fan nu, nu har jag nog hela vägen. Det var bra som fan. Får jag åka en gång till? Det är ju roligt som fan. Vi har lärt oss mycket under tiden. Så nej, det är roligt. Och det är ju så roligt du kan ha med kläderna på. Det är ju, nej. Jaha, 1356. Jag fattar inte den riktigt. Fattar du den? 13, men då är det 56,9. Eller? 45 minuter, 56 sekunder och 9 tiondelar. Fast det stämmer inte. Eller? 13, 45, 56 och 9. Fast vi kan ju inte ha kört snabbare än vad vi startade.